inte gravity spikes. De kommer typ kicka varandra. Hive är jävligt jobbigt. För då kommer han täcka typ, om jag typ spawntrappar på ett ställe, då kommer han typ sätta ut sin jävla hive där. Typ i garaget på vänster sida om, alltså hus, orange huset, där brukar jag alltid spawntrappa. Då typ kan man skjuta ut dem där, sen när jag kommer dit nästa gång, då kommer det vara rip. Nej, då stod två stycken och preima där redan. Tjenare. Så, jag visste att du var den lilla pre-aimer. Okej, okay, jag kan stå här och försöka täcka. Han är uppe i fönstret. Ja, jag tog han. Baby. Ja, fancy kill. Nu är det några här. Det är några här, I know in. Vad fan, han har också peacekeeper va? Nu är vi igen. Vart spanar de nu då? Nej, Albert, vad fan spanar han? Alltså jag hatar det här. Jag hatar det här. Varför kan inte bara... Vi har två flaggor på dem och en. Va? Nej, absolut inte. Antingen teamet som ska hålla på att ta över massa flaggor. Det blir det spanflip så de tar över flaggorna. Det är helt åt helvete. Jag fattar inte. Ja, vi blir så jävla dominerade. Absolut. Tjena att vi blir. Jag blir hardscope och det är bara däremot vad jag blir. Det kan jag hålla med om. Så nu tog vi B. Nu vart det en hardscoper där. Nu tar vi en UAV. Nej, vet inte, jag tror jag var en eller två kills ifrån min hater där. Nu vart Samuel nat. Rip Samuel. Han vart till med kickad. Fuck hans internet. Jävla noob där, vad fan gjorde han med sina gravity spikes? Snälla du. Alltså såna där unga. Hitor där. Ja, men jag kommer inte ta den. Det är inte så mycket kvar. Han tillhör en center det också. Jag ser förresten jag gör det. Va? Allvarlig teammate! Use your fucking brain! Use your fucking brain, teammate! Vi har fucking hater, du ser att det inte är en enemy där! Jävla CP!
Fullt jävla CP. Jag ger honom en fucking hater och han dödar mig som tack. Trevligt mannen, trevligt. Och nu lyckades du inte över B när vi har hater. Hur dålig är teammatesna egentligen? Is this a fucking joke eller? Jag tror det. När det finns en plats på enemy team. Ja, nej där inte. Nu det finns en plats på enemy team. Var det ditt internet? Fan att jag ska fucka upp på Newton också. Och sen är det en helt okej lobby ändå. Förutom att teammatesen typ suger. Alltså jag menar inte dig Bulle, men alltså... Fast nu händer det på jävligt jobbiga ställen. Du, vad fan var det där? Jag var jättenär min... Jag tror aldrig att jag var en kill från min hator. Och så är det en pre-aimer. Han sitter längst bak i sin egen spawn och pre-aimer. Really? Men var fan kom du ifrån då? Min hård center täcker för fan där. Alltså du, den där killen där inne, han nu är han körd alltså, nu är han körd. Det är som de säger. Nu jävlar är du körd. Nu går jag upp övervåningen här och flänkar lite. Han killstealar mig den här killen med Pharaoh. Han killstealar mig alla de där. Jag skulle egentligen ha tagit alla de där. Hörru, kan vi ta över C eller? Så, nu fick man sin hater också. Jag vet inte. Jag vågar tyvärr inte. Stå och spawn trappa, det är jävligt hektik. Oh my god! Och så behöver man fucking reloada. Alltså snälla du skämtar du med? Vad fan var det där för teammate? Han typ, som vanligt så står de bara gruer. Som de jävla retards. Nu hittar de sönder min hater. Va? Okej, nu börjar jag fan undra hur det står till med i Dingos huvud. Den, alltså Dingos, vad heter det, hipfire är typ sämst. Den är legit seriös sämst. Och nej, jag kollade det jag sa. Ja, exakt samma här. Kolla nu var det som jag sa. Det var någon som hade suttit ut en C4 in i garaget vid mitt spawn-tap-spot. Bara för att de vet att jag brukar vara där inne. Det är så jävla nobigt. Gå in dit och ta mig istället. Det har jag ingenting emot. Challenge mig, kom igen nu då. Nej, det kan de inte göra. Kolla där, kolla på den där hardscopen. Han bara sitter längst bak i sin egen spawnzonen. Det är det enda de gör. Det är det enda de fucking gör. Ja.
Nu är det någon teammate som står där typ i jävla dum huvud. Sen har du Sentry, gött. Okej, vad fan kom det där enemy nu? Det är sådana där deaths som är bara weird. När enemies bara kommer från en askonstig spot typ. Yes, en enemy vart kickad, tackar. Nej, en, oh my god, fan jag tror det var en enemy som var där. Eller det var en enemy där, men det var inte han. Det var någon Cerberus också. Nej, alltså deras Talon. Samen, nu skulle vi ha haft dig och din launcher här. Deras jävla bög Talon. Och så har de... Nej, teammates, skärp er. Jag har blivit dödad typ teammates 4 gånger den här matchen. Det är ett jävla skämt allvarligt. Nu har de med HSXD också, jävla grattis. Nu fick en HSXD, ser man på. Det är någon liten nog som ligger där borta med sin warmaskin. Så. Dead. Och så hur fan tog han mig mitt G-slide? Alltså jävla äckel. Nu blir vi spawntrappade, alltså inte direkt spawntrappade. Det är bara det att de sitter och campar och har en jävla Cerberus som wallbangar sönder den. Kommer fortfarande äga ut de här i kills, så att är helt okej. Okay. Nöjd ändå med matchen. Fett wrecked enemies, you suck my little... 87 kills. Jag vet, den dödade typ inga enemies på slutet, jag vet inte fan vart de var. Jo, förresten jag vet, de satt och krampade vid B. Trolldjoal. Alltså, jag fattar inte ens mina teammates. Jag hade fan hater typ 4 gånger. Och så lyckades de stå och ta B, man bara... Mitt jobb, spawnträpa. Ert jobb, take fucking B, okej? Okay? Så kör vi. Jag har typ kommit i vägen. Okej, jag kan någon som helst ta och spawnträppa typ, om jag är i garaget så kan någon spawnträppa i huset, men fan ingen som springer runt på samma ställe.